Hæ? Det var en film. Vil du være med på film? Ebbe nå. Glem ikke av å filme nu. Ja. Mer grimaser. Kjør nå, da! Gå ihop mer! Fulast er kulast. Mera! Ta fulaste grimasjen! Gå tillsammans! Ja, ni ställer er en och en. Ful grimage. Nej, du behöver, jag kan zooma från... Gå bak, jag kan zooma. Pallus först då. Ja, Pallus. Ja, och så är min tur. Flytta på dig. Vänta, jag ska zooma in er också. Vänta. Stopp. Nästa. Sluta! Jag kan inte hålla i kameran.